Hej, Roland Olsson heter jag. Jag ska nu läsa några texter ur en av de böcker som jag har skrivit. Det är en bok som heter Precis vad som helst. Och den titeln talar ju om att det är ett väldigt spretigt innehåll i den boken. Det är liksom ingen ordning på allting. Det handlar om en massa olika saker. Till att börja med så handlar det om ordspråk. Och då är det så att då har jag tagit en del ordspråk på svenska eller på andra dialekter och översatt till gutamål. Men jag har varit noga vid valet, alltså att det ska låta som att ordspråken alltid har funnits på gutamål. Jag kör igång med det första som lyder så här. Prat inte om dig själva. Det ger de andra äta dig att du har gått hem. Det här ordspråket passar bra på Gotland. Här finns en gammalt en oskriven regel, ja nästan lag, att man inte ska prata om sig själv. Om man nu skulle bryta mot den regeln så finns det en annan som genast träder in. Ska du prata om dig själv så ska du absolut inte berömma dig, tala om hur duktig du är och tro att du är något. Nej, prat så lite som möjligt om din egen ringa person. Och du ska också tona ner pratet om någon annan vill säga några berömmande ord om dig. Det blev väl inte så galet, kan du möjligen säga om du har skapat något riktigt bra som har beskådats av andra. Gäller det någon maträtt eller något bakverk som du är upphov till, så bör du, hur välsmakande det än är, försöka hitta något litet som drar ner betyget. Ja, det kunde ha varit inne i ugnen 5 minuter till, tror jag. Eller, jag skulle ha haft i lite mer salt. Det är bra meningar att ta till. Gotlänningar har förfasat sig över hur kråkan beter sig. Den säger ju kra, kra. Och det är ju nästan som att den säger sitt eget namn. Det får man inte. Men nu undrar vän av ordning, hur kan jag veta att folk pratar skit om mig när jag har gått hem? Jo, det är mycket enkelt. Jag har varit med på fester som någon i sällskapet lämnat före alla andra. Åh, jäklar vad mycket skit vi har pratat om de som har gått. Alltså, prat inte om dig själv för det gör andra när du har gått hem. Nästa ordspråk lyder så här. Till kusses, det är som till geitsåpor med gaffel. Man får aldrig nog. Har du försökt att äta soppa med gaffel? Nej, varför ska man ge sig på ett sådant experiment? För det kan man ju räkna ut att det kommer inte att fungera. Om inte soppan av den där matigare sorten förstås. Om den innehåller klimp kan det väl fungera, något sånär. En okänd skald har förresten skrivit så här. Må ut i din levnad soppa, lyckans klimpar alltid hoppa. Men soppan måste ju få att motsvara namnet till någon del bestå av vätska. Och gaffel och vätska är ingen bra kombination. Hur man än jobbar får man aldrig nog. Men då ger man väl upp. Det finns ju pizza, hotdog, hamburgare och mycket annat mättande som man kan äta utan gaffel. Säkert har det hänt på Gotland att folk har ägnat sig åt att kyssas. Men det är en aktivitet som man inte talar så mycket om. Och som därför inte heller har satt några kraftiga spår i de gotländska ordböckerna. Enligt Laumålsordboken kan det heta både kuss och kyss. Om kuss står det att det är ett maskulint ord och att det heter kussar i flertal. Och så finns det ett litet exempel på ordet i en mening. En liten kuss. Och så en liten upplysning om vem som står bakom den meningen. Det är MK, det vill säga Mattias Klintberg. Sen är det färdigpratat om det ordet. Ett ord som ligger nära kuss i ordboken vill säga är kvarn. Detta ord behandlas med betydelse, exempel och sammansättningar på 2 sidor. Det är ganska typiskt. En kyss är något abstrakt och snabbt avklarat. En kvarn är påtaglig och kan stå i 100-tals år. Gutamålet är otroligt rikt i vissa sammanhang, betydligt kargare i andra. Alltså, att kyssas är som att äta soppan med gaffel. Man får aldrig nog.
Nästa ordspråk lyder så här. Ingenting är så dumt så att det inte kan singes. Alltså, ingenting är så dumt att det inte kan sjungas. Det känns som om sanningshalten i det påståendet på något sätt borde understrykas med några exempel. Okej, vi tar några och kanske räcker det med några på svenska. 1. Jag är tuff, jag är hård, jag glider fram som en Ford. Upphovsman till dessa rader är Thomas Ledin. Det är ju också han som skaldade om snabbköpskassörsken som blev en monsterhit med This Mound I Jordi. Fast det gick många, många år innan Ledin kom ut med att det verkligen var han som var författaren. Under många år hade han en pseudonym i det fallet. 2. Göta kanal är mitt ideal. Där simmar sällan någon haj eller val. Det var dansbandet Cool Candy som sjöng om Göta kanal. Vem som skapat texten kan vi kanske hoppa över. 3. Dina bröst är som svalor som häckar. Vem skulle komma på att säga detta till en dam? Ingen. Men att sjunga gick bra. Texten är skriven av en erkänd poet, Lars Forssell. Klas av Geijerstam och Göran Fristorp bildade duon Malta som sjöng. 4. Vi hamnade i en park och levde på att sälja Hade ratatara om pappa. Nationalteatern sjöng detta en gång. Nummer 5 får bli det sista. Det är ett exempel på ett ordspråk som skulle kunna gå ut på att om man har glömt texten är det bättre att sjunga något, vad som helst, än att hålla tyst. Dagarna och kvällarna, då lever jag. Röppni fälls, örri knön och niblissa på kvällen. Ni vet säkert att det var Björn Skifs som sjöng så. Det blir alltid värre framåt natten, hade vunnit den svenska melodifestivalen. Det var när det var dags för den stora finalen som herr Skifs kvad dessa rader, som väl aldrig kommer att falla i glömska. Det får det vara nog med ordspråken. Jag övergår nu till att läsa ett kåseri som heter så här i rubriken. Jag har problem med språkpolisen inom mig. Bäst som det är, som det brukar heta. Vaknar språkpolisen inom mig. Jaja, jag vet att det är språkpolis, men jag ligger lite i framkant kant när det gäller just det ordet. Det kan ju faktiskt ses som lite gammaldags att ha prickar och ringar över vissa bokstäver. Eller hur? Tillvaron skulle ha varit mycket lugnare om jag inte haft den där språkpolisen inombords någonstans. Men om man nu har konstapeln i blodet, eller var han nu sitter, så vet i alla fall inte jag hur man bär sig åt för att bli av med honom så att man kan få leva ett lugnt och harmoniskt liv. Det tänkbara alternativet är att inte läsa tidningar, inte titta på skyltar, inte lyssna på radio eller tv. Det låter sig inte göras i vår moderna tid. Om man inte vill leva som en eremit förstås, men det lockar jag inte direkt. Kanske tänker jag, kan man bli kvitt representanten för den språkliga ordningsmakten om man listar de fel i språket som han reagerar mest på? Jag försöker. Varje dag och åtskilliga gånger om dagen i diverse radioprogram blir man uppmanad att ringa in. Varför ska vi ringa in? Går det inte lika bra att vi bara ringer? Mitt och språkpolisens förslag är att vi låter Christer Henriksson, eller vem det nu än är som läser nyårsklockorna nästa gång, får ensam rätt på uttrycket ring in. Jag fattar inte varför det är just i radion man använder uttrycket som jag nu inte vill upprepa fler gånger. Har man såna där stationer, har man på sådana stationer en särskild sort av telefoner som... Nej, jag fattar inte. Konstiga klockor har de också. Klockan har nu slagit 7:05. Nej, vi lämnar etermedia med detta. Nej förresten, vi måste ta en sak till. För länge sedan frågade reportrarna ofta, hur upplever du din situation? Sen blev det,
Vad tänker du om det här? Och nu har man stup i kvarten. Hur allvarligt är det här, skulle du säga? Skulle du säga? Vad är det för språk? Det finns ett enklare och rakare sätt att uttrycka det på. Vad tycker du? Det tycker jag är det bästa. På sportsidorna är det inte sällan som Nisse Persson tillhörde en av de bästa. Men man får aldrig veta vem han tillhörde. Kanske menas att han var en av de bästa på planen. Troligen har vi här att göra med en sammanblandning av tillhörde det bästa och var en av de bästa. När min inre språkpolis verkligen ställer sig upp och vredgat gropar, det är när någon råkar säga: jaha, och vart bor du? Eller, var ska du gå? Var bor du och vart ska du gå? Skriker konstapeln. Solarie finns det inget som heter, säger språkpolisen. Fast man ser det ofta på skyltar. Sök på nätet på svenska.se så får du uppgifter från tre olika böcker på en gång. Alla tre säger: sökningen på solarie gav inga svar. Och så får man en hjälpande fråga. Menar du sökare eller säljare eller sållare? Nej, man menade inget av de tre förslagen. Vad menar man? Kan det ha varit solarium? Ja. Solarium är ett rum eller en apparat för solliknande bestrålning av kroppen. Det heter solarium i obestämd form och solariet i bestämd form och solarier i flertal. Språket på Gotland är synnerligen speciellt. Detta har min lingvistiska konstapel mycket väl klart för sig. Den som inte har fått med sig detta språk från barnsben har det inte lätt. Är gutamålet alltså ett språk? Ja, det är enligt vissa experter rätta klassar som ett språk mer än som en dialekt. Dock finns det ett par ord som får polisen att reagera. Vad heter det när någon ägare av ett uthus ställer till med ett stort kalas för att taket på byggnaden i fråga ska täckas med ag? Det heter täckating. För tydlighetens skull borde man kanske skriva det så här: täck-ating. Och det heter en täckating. Det är inte något ting ordet syftar på. Utan ordet syftar på att det är etning. Därför att det är ju den enda lön man får om man ställer upp och hjälper till. Maten är belöningen, alltså en ating. Det andra knepiga ordet är lammgift. Gift är rena rama engelskan och betyder gåva. Att man ger någon något. Det lilla huset är mest till för att där förvaras det som man som fårägare. Ja, får heter ju lamm på gutamål och lamm heter lammunge. Att i det här huset tar man det som man ibland måste ge lammen när det är allt för knapert med föda i naturen. Och det heter en gift, alltså en gift. Psst, säg inget, men min inre språkpolis är nu fullständigt uttröttad. Han sover. Väck honom inte, snälla. Det är dags för ett kåseri till. Och det har rubriken: palten har inte en enda gång i sitt liv smakat palt. Ibland händer det att han har någon ropa upp namnet Anders Jonsson. Det tar en stund innan han kommer på att, ja men det är ju jag. Han heter Anders Patrik Jonsson. Men Anders är inte tilltalsnamnet, det är Patrik. Men det är ytterst sällan någon använder det. Alla säger palten. Palten behöver väl knappast någon presentation, men vi kan sträcka oss så långt som att meddela att det givetvis är den där långhåriga konstnären som också tatuerar och skriver och spelar och har gjort en hel del annat i Gotlandsrevyn. Hur fick han namnet palten? Ja, jag hade bott några år i Liberia med mina föräldrar. Jag hade kommit hem och gick i klass 4 tror jag i Västerhedes skola. En dag pratade läraren om blodpalt och beskrev vad det var för något. Och så undrar han om någon hade smakat den här maträtten. Alla svarar nej, utom jag.
Men jag ljög. Jag hade aldrig ätit palt. Men jag ville väl göra mig lite intressant eller så. Där kunde historien ha varit slut om inte tre, fyra tjejer i klassen börjat reta Patrik och kallat honom Palten. På det sättet kom öknamnet till och det har jag hängt kvar genom alla år. Det var mest ett retord, ett öknamn från början. Men det är ingen som tänker på längre. Palten är Palten helt enkelt. Har han några besvär av namnet? Nej, tvärtom. Jag tycker det är jättebra, säger Palten. Jag har träffat en till som kallas så, men annars är jag helt ensam om det. Lite märkligt är det att han har fått sitt namn från en maträtt som han aldrig har tagit i sin mun. Han hade det inte den gången han ljög om det, och sanningen är att palten har fortfarande inte smakat palt. Det finns lokala öknamn. I Laumålsordboken ges några exempel. Där fanns en skomakare som hette Skingubben, och det är väl inte så konstigt. En annan fick heta Snåshan, mest troligt för att det syntes att han snusade. Var det någon som var påtagligt starkare än alla andra så fick han heta Jumbo. Några kvinnliga öknamn får vi inte exempel på. Min morfar, Ernst Andersson, född 1895. Han var rätt flitig när det gällde att hitta på öknamn. I hans uppsättning fanns till exempel Gimbagleps, Nittengrön, Underback, Kutlausen och Smällbyx och en hel del till. Det finns en sång på gutamål som heter Auknamnsveso, alltså öknamnsvisan. Den har en något udda historia. Första versen är skriven av den store folklivsforskaren och samlaren Per Arvid Säve 1811-1887. Revypappa nummer ett på Gotland, Allan Nilsson, skrev andra versen. Jag ska låta det vara osagt om han också har tonsatt, men det kan vara så. Allan hade gjort slut på sitt förråd av auknamn och undrar om jag möjligen kunde fabricera en tredje vers. Två verser var för lite. Jag jobbade på och fick ihop en tredje vers. Som dock tillkom efter det att låten hade blivit inspelad. Så den versen finns inte på vinyl och jag kan faktiskt inte hitta den i mitt huvud just nu heller. Men de öknamn som presenteras är knappast gångbara idag. Så det är ingen förlust.